inleder den här vloggen med att säga samma sak som jag alltid gör. God morgon, god morgon! Ska jag springa? Jalla. Ta-da! Hej mina kära, jag har ju kammat hem ett samarbete till med Mälidi. För det är så jävla många som har frågat vart jag har köpt alla de här snygga grejerna. Och det ska jag tala om för er. Och de här cargo-brallorna. Storlek medium har jag fixat på de här. Hur snygga. Alltså titta, de sitter perfekt här. De är sköna, bekväma. Man får ett jävla arsle också, du vet. Det var de här jag hade på mig på Studio Paradise. Och det var skitmånga som frågade. Influencer life. Alla som ska ställa upp i Paradise Hotel. Om man åker vecka 2 så får man vara bakom kameran istället. Sen har vi ju även den här magiska goa tröjan. Den är så himla... Jag älskar den, den är lite stora. Och den är stentvättad. Storlek large har vi såklart på den här. Jag gillar ju när man sätter smyckena på utsidan. Och det ser lite så här, lite coolt ut liksom. Sen har vi även det här. Snygga bältet, vet du. Det är ju one size på det här. Det här passar ju, man kan ju klämma på det här till allting egentligen. Svinsnyggt. Och det här är inte allt. Det här är inte allt. Man kan ju förstå att vi har en liten djurpsykos här hemma. Men det är inte det enda djurmönstret. Det här hade jag på mig på Expressen TV. Och det är också fan ett jävla massa som har frågat vart jag har köpt dem här. Mälidi. Stickad kofta, utsvängda tights. Båda två är i storlek medium. Så kolla på det här. Jag vet inte vad jag ska göra. Vad frågar du mig nu? Men bara snurra runt och så här och de är sköna och... De är sköna, god passform, sitter som en smäck gör då. Och den här kan man ju liksom dra ner över axlarna och göra lite så det är snygg. Det här passar om du ska ligga i soffan, mysa. Kan vi ta lite klipp när jag ligger i soffan och myser? Det är ju perfekt om du ska på fest. Jag hade ju på mig det här i Stockholm när jag var ute och härja. Jag gillar ju att den sitter... Den sitter inte här nere så att alla varkar bara hoppar ut. Och den sitter inte heller för högt. Nej. Så att den här lilla dromedaren kommer ut liksom. Och sen har jag även lite mer grejer till er. Och även det här goa mysiga sättet. Långärmat, perfekt nu när det blir vinter. Kyligt, kallt, bedrövligt. Sorgset, ledsamt, illa. Oh. Då räddar det här uppen. Alltså titta på detta. Känn på den. Känner du? Oh. Lukta på den. Skönt. Skönt. Lukta kläder, gör det. Svett. Mysiga kläder som du kan ha när du myser. Och kolla på detta, vet du. Den här jackan är min nya favoritjacka. Mälidi. Såklart. Vinterjacka. Perfekt. Storlek 40 har jag den här, tror jag. Och den är så här. Det är liksom lite läder och det är lite... Päls, fast det är ju inte riktig päls då. Det är ju ingen isbjörn här som vi har på insidan. Vi har fodrat med liksom. Skitsnygg, och du kan även... Det var du jävlar. Men... Och du kan ju liksom även dra upp den här. Så ska du ut på skidresa kan du knappa den så här. Och den är varm, för jag... Jag får ju för fan mush nu liksom. Jag har ju aldrig jeans på mig. Aldrig. Men så såg jag de här och blev förälskad. Jeans. High waist. Torn heter de. De sitter skitbra i röva. Och jag gillar ju oftast inte jeans för att de sitter ju... Vet du, kan ju liksom inte göra så mycket. Men titta här. Akrobatik kan jag göra i de här. De sitter liksom inte tight. Och det är det som är... De sitter ju tight, men de sitter inte jobbigt tight. Förstår ni vad jag menar? Jag kan liksom röra på mig. Jag kan ju liksom... Jag kan göra lite saker. Och det gillar ju jag med de här, va? Vad är det? Alkohol och jeanshål och de ändå hål vid tålskål. Och de här snygga örhängena. Stone Gold heter de. Titta, de lyfter... Du vet, örhängen tycker jag lyfter upp hela outfiten till. Så det var de här kläderna från Mälidi för den här gången. Nej, vad stelt. Det var dagens kläder från Mälidi. Så använd nu trubbel... Fan, vad var det? Använd trubbel 25. Så här kan jag. Men nu, jag filmar här nu. Använd trubbel 25 så får ni 25% rabatt på hela jävla kalaset. Alltså det kan inte bli bättre. Så se så nu, gå ner och kolla i länken i beskrivningen. Så kammar ni hem detta nu. Jag tror på er. Jag hade ju tänkt mysa lite hemma med kaffe och
packa och jag är andfådd för jag var fan. Fan vad jag har stressat den här mörda alltså. Nu är jag på väg mot Älsta Karma. Ska spela in Expressen TV idag och studio sen ikväll då. Och självfallet supa då. Det behöver man kanske inte ens påpeka, för det tror jag är det tror jag är en självklarhet va. Och vi ska möta upp varenda jävla kotte i Stockholm nu, så jag ser fan skitmycket fram emot den här resan, för det kommer bli. Det var länge sedan vi alla träffade så. Eller typ alla. Så jag tänker mig att varför är det så jävla stelt när det kommer folk så här och plingar musiken och ska någon som går förbi och ja, fuck it. Det är bara showbiz baby, det är bara showbiz. Vagnen går om 4 minuter. Och jag kommer kanske missa tåget. Ja. Vill du ha en liten uppdatering så missar jag tåget. I vanlig ordning. Så att nu missar jag ju också. Jag kan inte ens prata vet du, så hes jag efter jag har sprungit. Men jag missar ju också Expressen TV såklart. Missar väldigt mycket nu. Min inspelning med som skulle vara 1:00. Men det kan man ju alltid skjuta upp, herregud. Men fan, när man har sparkat sig och fixat sig och stressat hela morgon och så missar man tåget lik förbannat, vet du. Det är så jävla, Ja, för jag tänkte att jag får gå och köpa någon kaka inne på Espresso och sen någonting och vänta på nästa tåg. För här ute kan jag sitta, så jag behöver bara svarka av mig lite, för det var fan springa. Alltså, det är inte min starka idrottsgren, va? Ja, vi får se hur fan jag gör nu. Men det löser sig vilket fall som helst. Jag kommer till Stockholm någon gång. Så, nu blir jag bara en timma sen. Så får jag ta ett senare tåg, annars. Så mina kära, nu har jag äntligen landat i Stockholm. Det var en jävla resa, typ en timma sen. Men nu är jag vid Expressen TV och ska möta Elinor här nu och spela in Expressen TV och bli lite grillad. För jag har ju nerver av stål va, så att jag klarar ju aldrig det här. Och jag önskar mig lycka till. Nej men titta vilken pudding jag har hittat här. Så nu ska vi spela in Expressen TV. Eller, jag ska spela in, jag har spelat in. Jajamän. Titta det här. Ett livslevande brev. Direkt från Mexiko. Så här ser, är det det? Nej. Ska se hur det ser ut. Nej, man får inte öppna. Får du inte? Nej, då kan de ju se. Ja. Men det var alltid ett sånt här gem här som man skulle öppna. Så kommer jag alltid ihåg att man var så jävla nervös när man skulle läsa breven. Så man stod alltid och skakade så när man skulle få ur. Vart står det vem som ska läsa? Nej, han kommer ju med. Han kommer ju så här, han så. Gud, han måste ha kommit fel flera gånger. Den här har vi spinnat. Ni får hålla utkik på Expressen TV så kommer ni se detta klippet där alldeles strax. När kommer det ut ens? På söndag. På söndag. Så håll utkik. Spoiler-varning. Det är fan inte träffat på hur många dagar? Fan, 2 dygn. 2 dygn. Jag trodde att du var redan var här. Ja, nu hoppas vi på att det står skumpa här inne nu då. Ingen skumpa. Då gör vi om och gör rätt här. Ska vi se hur jävla svårt det ska vara. Väl. Oj. Kom. Na, Tanja och Blå. Vad fan skriver jag? Så, nu går vi in igen. Så, nu går vi in igen. Och så kan vi jag hoppas det finns något i baren vi kan ställa här. Nej, vad fan. Snus. Så, nu går vi in. Ska vi se. Hotell i vanlig ordning. Hoppas att det finns en liten skum. Snus. Snus. Nej men kolla, nej, vad goda de har varit. Scandic, det är bra skit det här. Nej, Clearton bor ju för fan på. Och rooftop med havsutsikt har vi. Vi ska vara badkar! Ja! Ja! Vi ska vara badkar! Vi ska vara badkar! It's Friday day! It's Saturday, Sunday, what? Jo, fan! Ja, nu har vi fått fin gäster här också. Ja, skål då! Välkomna in denna måndag. Här ska vi se, grabbar. Är ni redo för lite studio, eller? Nej. Åh nej, nu blir jag obekväm. Inga kameror i trinet. Jag ser kameraskit. Är du, men vart fan är solglasögonen? Är ni redo? Nej. Ja. Nej. Men det är nog rätt så lugn mycket för dig va? Det gick väl ändå bra? Vad fan, bråkar vi inte? Va, skulle vi? Skulle vi? Men
för det här går. Vem är först på flaskan? Oj! Nej, spara, spara, spara! Hej mina kära. Ber du? Och tacka för dagen. The next morning. Då kan jag säga så här, god morgon, god morgon. Bäst musik just nu. Tjum! Smör i håret. Ja, det blev inte så mycket filmat igår kväll, men det var väl bäst för min kvarstående kanal på YouTube. Annars hade jag nog blivit portad. Det fanns ingenting som var kameravänligt ändå, som spelade verkligen ingen roll. Men då vaknade vi upp så riktiga rockstjärnor. Ja. Ja, jag sitter där bakom och gör det. Det värsta är att jag kommer inte ihåg så mycket från efterfesten igår. Tack för den här jävla Stockholmsresan. Ni är helt underbara. Så syns vi i nästa video. Ja. Jag har precis kommit hem. Och vill bara säga så här. Tack för att ni har tittat. Glöm inte Trubbel 25. För 25% rabatt på allt på Mad Lady. Så syns vi i nästa vlogg. Hejdå mina kära.